Ja, det är 6 juni, snart 7 juni, det är nästan midnatt. Fortfarande Björn Borgs födelsedag, Sveriges nationaldag. Vi har precis kommit hem efter 3 dygn i Paris med tennis nonstop egentligen. Vi har varit på Franska Tennisförbundet på studiebesök där. Det var jättespännande. Vi har träffat Kim Clijsters som berättade om sin karriär. Det inre drivet och vad som gjorde att hon lyckades. Vi har blivit inspirerade av Craig från Brain Game Tennis. Vi fick mycket information om statistik, hur det ser ut i modern tennis idag. Och sen har vi sett på juniortennis. Jag hoppas att tränarna har fått med sig lite nya referenser, kanske hem till vardagen. Lite kring hur det ser ut när de bästa juniorerna idag returnerar. Vart positionen är. Lite grann kring höjd båge på bollen. När vi pratar om båge på bollen hemma i Sverige så är det ju 1-2 meter över nät. Men internationellt så är det 3-4 meter ibland över nät. Men med effekt, med mycket spin och placering och så vidare. Så det har varit otroligt inspirerande. Fått dela med sig. Jag har lärt mig mycket själv. Och nu fortsätter arbetet hemma.